Trump bygger upp sin tullmur igen efter att högsta domstolen rev ner den förra veckan. Börsen är så rädd för robotar att den faller på en bloggpost och kackerlackorna visar sig igen på finanssektorns skuggsida. Du lyssnar på Världsekonomin. Ja, och Klasi åker skidor med de 4 kvinnorna i sitt liv den här veckan. En fru och 3 döttrar bör man kanske tillägga här. Och jag tröstar mig istället med Gabriel Mellqvist. Välkommen! Stort tack, väldigt roligt att vara här. Ja, du är en av Sveriges mest erfarna ekonomijournalister, tidigare bland annat korrespondent i New York, programledare för Börslunch heter det, och Börsfrukost här på EFN och inte minst ena halvan av podden Börssurr med Henrik Mittelman. Hur upphetsad är du över att vara med i världsekonomin istället? Jag säger som Nelson Mandela, det förefaller omöjligt fram tills att det verkligen inträffar. Väldigt upphetsad med andra ord. Ja, underbart att du är här. Och jag tycker att vi börjar i USA. Du har varit uppe i natt, eller hur? Vad har du tittat på? Jag ställde klockan på 03 och klev upp och såg State of the Union-talet, alltså presidentens tal till nationen. Det skulle jag inte ha gjort, för Donald Trump gillar ju att prata, så att det tog aldrig slut. Den liksom planerade tuppluren innan väckarklockan brukar ringa blev tämligen kortfattad. Så här lät det i alla fall. This July 4th we will mark 2.5 centuries of liberty and triumph, progress and freedom in the most incredible and exceptional nation ever to exist on the face of the earth. And you've seen nothing yet. We're going to do better and better and better. This is the golden age of America. Ja, det är väldigt typiskt Donald Trump. Man skulle kunna säga att det här talet var det är ju förstås en tillbakablick till hans första år som president, men det innehåller ju också förra årets narrativ om ekonomin, nämligen att allting ska bli great igen. Och så säger han ju att USA nu har återinträtt i en guldålder. Faktakollare hade ju en jobbig kväll förstås. Det var mycket man kunde ifrågasätta, bland annat den rekordhöga inflationen under företrädarens regim, vilket ju inte riktigt stämmer. Han hade ju väldigt hög inflation i samband med världskrigen exempelvis. Man kan också påpeka att tillväxten faktiskt var högre. 2,2% för 2025 är lägre än varje enskilt år under Biden-administrationen. Ändå pratar han om en stagnant economy då och roaring like never before idag. Han pratade också väldigt mycket om börsglädjen och att amerikanska aktiemarknader går så starkt. Men faktum är ju tyvärr att andra länders aktiemarknader går starkare än Wall Street just i år, även om det på sikt förstås är fortsatt väldigt starkt för USA. Så en väldigt Trumpesk och traditionellt framträdande i många avseenden. Men också underhållande. Han fick in hockeylaget i USA, stående ovationer. Han var väldigt skicklig när han bad demokraterna resa sig upp och applådera om de tyckte att man skulle prioritera amerikaner framför olagliga invandrare, vilket förstås skapar något av ett dilemma för motståndarlägret. Och sen så pekade han på sina politiska motståndare och sa att de var crazy hela bunten. Väldigt aggressivt, väldigt mycket Donald Trump. Ja. Har det här någon ekonomisk betydelse? Du har ju varit New York-korre och kan amerikansk politik bättre än vad undertecknad kan. Vi brukar prata om amerikansk ekonomi, kanske inte så mycket amerikansk politik. Men den här typen av spektakel som State of the Union är, har det någon sorts ekonomisk betydelse? Alltså att Trump ju liksom halvljuger om tillståndet i ekonomin är ju ingenting nytt, precis som du sa. Nej, det är det ju inte. Och det är ju möjligen kan man invända att varm luft faktiskt är en viktig komponent i Donald Trumps ekonomiska politik. Det handlar ju väldigt mycket om att köra ekonomin varm, att snacka upp den. Och man kan skratta åt det, men det amerikansk ekonomi och kultur är ju lite så. Det bygger ju på någon slags självförtroende och framåtanda som faktiskt får de ekonomiska hjulen att spinna när det fungerar. Och som jobbar upp för höga skulder och liksom icke hållbara företeelser när det inte fungerar.
Ett par observationer är väl att han inte nämnde krypto. Det här talet är ju ett linjetal för landet och ekonomin. Man brukar spana efter liksom vilka områden som får ett särskilt omnämnande. Helst genom att han pekar ut någon i publiken som får ställa sig upp och kanske får en medalj eller en applåd. Provrörsbefruktning, alltså IVF, fick ett särskilt sådant omnämnande. Krypto fick det inte. Bitcoin gick upp inför talet, gick sedan ner när han inte tog upp det. Han har ju varit en kryptopresident men verkar ha tappat intresset nu. Men den kanske viktigaste ekonomiska spaningen, förutom att man kan spekulera om det blir en invasion i Iran eller inte, det är nog att han la så mycket krut på privatekonomi. Jag tror att han har sett sina dåliga approval ratings, sina dåliga liksom, popularitetsmätningar och faktiskt inser att för vardagsamerikaner som är den undre benet i den här K-formade ekonomin så har det inte blivit så mycket bättre. Så han pratade mycket om äggpriser, om inflation och om hur man ska dela ut pengar på olika sätt till mindre bemedlade amerikaner. Och det kan vara en intressant liksom, skifte i den ekonomiska fokuset, det här mellanårsvalet. Så det är ett sorts skifte till vanligt folk, och för där det är klart att det är viktigt hur man snackar om ekonomin. Jag sitter ju som du vet i London här, och här har det varit en diskussion för ungefär ett år sedan om att finansministern till och med framgångsrikt lyckades snacka ner den brittiska ekonomin eftersom Rachel Reeves var så otroligt negativ. Det fanns en politisk taktik bakom det, att de ville skaffa sig politiskt utrymme för att göra saker som de hade lovat att inte göra med finanspolitiken, inte minst höja skatterna. Men det blev liksom en diskussion bland ekonomer om all den här negativa salvan om den brittiska ekonomin som kom ur finansministerns mun faktiskt fick negativa effekter på brittisk ekonomi, för att folk bara köpte vad hon sa och därmed höll hårdare i pengarna. Så det är ju en grej, Vibenomics, eller hur? Ja, och kitchen sinking tycker jag som begrepp. Att en ny chef börjar med att snacka ner läget. Så här ser vi ofta i börsbolag, att nya chefen beskriver ett fruktansvärt katastrofscenario för att kunna genomföra de tuffa åtgärder man vill göra och för att det ska se bra ut sen. Jag är lite förundrad över hur mycket man kan kontrollera bolagsrapporter. Att man verkar kunna trolla fram förluster när man vill. Ibland ligger jag vaken och tänker på hur sanna redovisningarna är från bolag och stater för den delen. Och sen när man har fått manöverutrymmet man ville ha så blir det lätt att presentera liksom en framgångsrik första svit. Men med risken då, som du säger, att man snackar ner sentimentet för mycket och skapar en motvind som inte fanns innan. Ja, det är intressant. Jag har inte tänkt på den parallellen till börsbolag. Men det är ju precis ofta så finansministrar gör när de tar över. Man kommer in på departementet och bara oj, nu har vi minsann sett hur lite pengar det finns. Det hade vi ingen aning om. Nu måste vi minsann höja skatten och ja. I Donald Trumps fall så kan man ju tillägga att man har ju kört en fortsättning, en epilog på det här konceptet, för att man nu ett år senare pratar man ju fortfarande om att röran vi fick från företrädaren var så stor så det har tagit lång tid att städa. Det är därför det inte går bra riktigt än, men det kommer snart. Ja, det är också en klassiker. Men låt oss prata lite om tullarna. De gamla tullarna visade sig som väl ganska väntat vara olagliga. Det beskedet kom i fredags förra veckan, så det var efter att jag och Claes spelade in förra avsnittet av den här podden. Nu har vi just nu i alla fall en global tull på 10% istället, som kan höjas till 15%, och det är just nu högst oklart vad det här innebär till exempel för EU. Gabriel, vad är din take på det här? Men min take är att det är dåligt för EU eftersom det relativt sett verkar som att andra som hade högre tullar, typ Kina. Typ Kina. Alla sänks till samma nivå på något sätt, och då är det dåligt för oss, eller vi i EU som hade förhandlat fram ett bud. Det skapar ju en förnyad oro. Varje gång tulloron blir längre så blir problemet värre på något sätt. Och sen är det ju som vanligt så att det här skapar ju ständigt nya frågetecken. Återbetalningar, vad ska hända med dem? Hur hårt ska EU gå fram den här gången? Han sa ju att de flesta länderna vill liksom behålla ingångna avtal, men varnade också för att nya avtal kan bli värre. Så att
jag känner mig lite utnött och trött och den jag känslan tror jag delar med många. Ja, jag känner alla är utnötta och trötta på det här. Det är den här osäkerheten och det kan ju bli ännu värre för britterna som förhandlade sig till ett avtal som de var otroligt nöjda med och där det nu kan bli betydligt högre. Så det är väl någonstans här, folk böjde sig baklänges, Ursula von der Leyen åkte till det här skotska slottet, eller hur, och fjäskade för Trump för att få till de här avtalen och nu kan det vara så att de inte gäller. EU har varit ute och sagt att en del av det här nya bryter mot det gamla och Beck och... Men å andra sidan, ser det så här, EUs styrka, det är ju att vi har ett helt Bryssel fyllt av paragrafryttare de är och fantastiska. administratörer. De här människorna mal ner de tålamodskorta amerikanerna i ännu en förhandlingsrunda, tror jag, för att de har sitt fläsket och det kanske inte jänkarna har, om man får uttrycka sig så slarvigt. Nej, men det var ju exakt så som Brexit-förhandlingarna mellan Storbritannien och EU faktiskt utspelade sig. Det var liksom, EU bara körde på massa byråkrater som var ute och påpekade vikten av processen och att definiera formella steg i processen. Och sen upprepade man det hela tiden tills man liksom nötte ner britterna, inte fullständigt, men ganska mycket. Så att man vann väl, måste man väl säga att EU vann den där Brexit-förhandlingen. Det är lätt att tankarna går till Frans Kafkas processen också, i alla fall i det avseendet att det finns vissa surrealistiska inslag i det här framträdandet, eller i alla fall i matematiken. Donald Trump pratar ju om att de här tullarna visserligen kommer bli komplexa, de kommer inte behöva kongressgodkännande och de kommer dessutom att göra inkomstskatt onödiga i USA. Det är lite svårt att få matematiken att gå ihop här när han har blivit av med tullmandatet på något sätt. Han säger att han har fått ett nytt bättre mandat i slutändan och att alla kommer slippa betala skatt. Alla ska få $1,000 och allt kommer bli fina fisken. Tänk vilka underskott det här skapar. Ja, verkligen. Jag tycker det där är intressant för det är väl så nära en sorts ekonomisk filosofi som jag tycker att man kommer med Donald Trump. Det är den här idén, och så funkade ju USA på 1800-talet, att man inte hade federal inkomstskatt och istället tog in statliga intäkter via tullar, och att han då vill gå tillbaka till det där. Det är ändå ett tema som vi har sett hos honom ganska länge, men som man förstås då kan ifrågasätta. Logiken i amerikanska federala staten var betydligt mindre på 1800-talet än vad den är idag. Så att, det är konstigt, men det där är i alla fall en så här logisk röd tråd som finns i mycket av det han pratar om när det gäller ekonomi. Vi får se. Vi går vidare. Vi ska prata om robotar och jag är glad att du är här idag, Gabriel, för jag känner att jag alldeles särskilt den här veckan behöver någon som försvarar börsen. Med tanke på hur den beter sig just nu. Den är lite skakig just nu, får man säga, under ytan. Börsindex går ju bra. Du är ju i Storbritannien och FTSE 100, det breda brittiska indexet, noterar rekordnivåer idag. Det är liksom inte känslan av den brittiska ekonomin, men börsen är glad ändå. Nu beror det här på HSBC:s starka rapport i britternas fall, men symptomatiskt ändå att vi pratar om alla problem i ekonomin och all oro och så noterar vi rekordnivåer. Ja, det är liksom rationaliteten i det här som jag vill ifrågasätta. Jag är ju en person som ibland, och det här vet du efter ett par glas vin, gärna driver tesen att börsjournalistik, som du ägnar dig åt ofta, bör betraktas som astrologi för killar. Och det här är liksom ingen tes som jag kanske skulle driva officiellt i en podd, utan mer en rolig partydiskussion som gör rätt personer arga, vilket är poängen med partydiskussioner, eller hur? Nu vill du säga något. Man skulle kunna säga samma sak om valutaanalys. Ja, ännu mer. Det är ju otroligt svårt att veta och göra någon riktig prognos. Det är otroligt svårt att slå index under lång tid om du investerar i aktier. Så att jag skulle säga att du har helt rätt. Det här är ju till en betydande... Jag borde inte säga det, för jag såg ju av den gren jag själv sitter på. Jag har ju ett bekvämt jobb. Ja. Men jag kan ju känna att det här är till en betydande del underhållning. Möjligen kan jag tycka att till aktieanalysens försvar så är det ju
också en diskussionsklubb, och det gillar ju ni britter. En diskussionsklubb där man testar olika premisser mot varandra, skjuter ut olika idéer. Man får inte rätt med det, man får fel, men man har kul och det är en kreativ och konstruktiv tankeprocess i alla fall. Ja. Nej, men det låter jättehärligt. Men det är jag är säkert bara avundsjuk för att jag inte får vara med. Vad är det för stjärntecken förresten? Det har vi... Stenbock, det märks väl? Nej, jag har faktiskt ingen aning om någonting om stenbock. Eller eldhäst om du vill veta det kinesiska. Ja, du är en eldhäst. Du vet att du ska få otur i år då? Ja, men jag har alltid otur. För det pratade jag och Claes om här veckan när vi pratade om kinesisk ekonomi, när vi gick in i eldhästens år. Och då pratade vi om det var några avsnitt sedan, om att det var en studie som visade att kinesiska investerare tog mindre risk när det var det år som de själva var födda i, eftersom det i kinesisk kultur finns en föreställning om att när det är det år som man då själv är född i så har man mer otur. Och det här syntes faktiskt på marknaden och i deras beteende, så att du kommer inte ta särskilt mycket risk i det. Det är väldigt intressant ändå. Vi har pratat i systerpodden där jag jobbar vanligtvis, så har vi pratat om murmeldjurseffekten på Wall Street. Alltså det murmeldjur i Pennsylvania som på Groundhog Day varje år avgör om vintern ska fortsätta i några veckor till eller om vi ska få en tidig vår. Det här genom att murmeldjuret släpps ut, och om vederbörande ser sin skugga eller inte så fäller man ett utfall. Komplett liksom hokus pokus och larv förstås. Och eftersom amerikanska forskare har så lite att göra så är det några som har tittat på börsutveckling vid respektive utfall under 100 år och kommer fram till att det optimistiska utfallet ur ett väderleksförtroende går hand i hand med bättre utfall på börsen. Alltså hokus pokus och vidskepelse får faktiskt påverkan på börssentiment också. Det knyter ju an till vår första punkt, att Donald Trumps varma luft faktiskt inte bara är varm luft nödvändigtvis. Det kan funka. Det kan funka. Och för den här veckan, och det här jag vill prata om apropå astrologi för killar, det verkar ju den här veckan, det påstås i alla fall den här veckan, du får korrigera, börsen är inte mitt område riktigt, men det verkar ju som att en bloggpost, alltså jag upprepar, en bloggpost ledde till att mjukvaror... Skulle det vara så problematiskt att det är en bloggpost? Ja, God morgon, Katrin Kelas. Jag gillar obligationer där det finns någon slags logik. Okej. Du vill ha komplexa regelverk och vederhäftiga siffror och gärna en man i peruk som har skrivit någonting för 100 år sedan. Säg som det är. Ja, helst alla de sakerna. Check. Då känner jag mig trygg. Låt oss prata om den här bloggposten. Den verkar ha lett till att mjukvaruaktier föll ganska markant här på måndagen. Man tittar på iShares Expanded Tech Software Sector ETF, 4,75% ner på måndagen. Lägsta sänkningsnivå sedan november 2023. Påverkan på Amex och Visa och andra aktier som hängde med i det här raset. Det var liksom en allmän sell-off i allmän AI-rädsla. Det har vi sett förr, men inte minst som senaste veckorna. Men den här gången var orsaken påstås vara en bloggpost från eller för mig i alla fall okända, men på blogg-nyhetsbrevsplattformen Substack väldigt stora researchfirman Citrini Research. Alltså Gabriel, vad är det här? Först av allt så är det ju en klassisk manlig backtrade. Ingen har hört talas om Citrini Research någonsin, men plötsligt låtsas alla att den är väldigt respekterad och väldigt bra. Ja. Vad det är ju ytterligare ett steg uppåt på den extremt nervösa berättarekonomi som vi lever i. Nervositeten har vi sett de senaste veckorna, att nya utspel från AI-bolag plötsligt sänker hela sektorer, särskilt då mjukvarusektorn. Men det är ändå på riktigt, för då är det så här, men Anthropic de har en modell som kan göra vissa nya saker. Det är ändå på riktigt, det kan jag acceptera. Ja, men är det på riktigt? Och du vet ju inte om varje mjukvarutjänst ska men det är mer ändå på riktigt än en bloggpost. Alltså, det här är som jag läste ju den här bloggposten som då kallas för Rapport i finansmedia. Det är verkligen en bloggpost som beskriver ett fiktivt scenario. Alltså, det är som en skönlitterär berättelse om en framtid i juni 2028 där AI har kommit in och skapat en hypotetisk värld med 10,2% arbetslöshet och ett fall i S&P 500, viktigt amerikanskt börsindex,
konsumentprisindex på 38%. Väldigt specifikt, inte 40, inte 35, 38%. Men det är liksom en fiktiv skönlitterär berättelse som är rätt öppen med att den är en fiktiv skönlitterär berättelse. Det finns ingen makromodell, det finns ingen prognos. Och folk bara säljer på det här. Förlåt, Gabriel. Det är lite som att någon plötsligt kollat på filmen The Terminator och kommit fram till att framtiden är lite dyster. Det är lite jobbigt. Ja. Och det är nytt, det du säger. Jag tycker inte att det är en bloggpost, tycker jag inte förvånar. För vi har ju ändå fått en demokratisering av research och åsikter på marknaden som är positiv. Att vem som helst, inte bara banker. För banker och analyser brukar ju inte alltid producera de mest nytänkande alstren när det gäller börs och marknad. Så jag tycker det är bra att det är en bloggpost som förändrar hur vi ser på saker. Men som du säger, den är ju skönlitterär. Det är ju liksom en framtidsbetraktelse. Det är ju lite av en 1984 eller vad du vill. Och det är ju väldigt intressant. Jag kan tycka att det är bra. Det understryker att vi lever i en berättelseekonomi där liksom narrativ och föreställningar är viktigare än siffror och konventionella analyser. De som du älskar, de här modellerna och Excel-filerna. Jag tycker att berättelser är bättre för att vi ska förstå saker än matematiska modeller. Så i grunden är jag ganska positiv. Alltså det håller jag med dig om. Jag tycker bara att det är så här att i det här fallet så är det liksom en skönlitterär berättelse som använder ett språk som om den byggde på makromodeller och prognoser. Så att det finns liksom ett lurendrejeri i det här. Plus att det är absolut ingenting nytt i det här. Det var Robert Armstrong i Financial Times som sa lite grann ungefär vad du sa nu. Att så här, det är ungefär som om någon har läst Mary Shelleys Frankensteins monster och bara insett att maskiner kan vara farliga och sen börja sälja på det. Så det finns, jag tycker att det är oroväckande också för att det finns ju faktiskt riktig ekonomisk forskning och den kan ju ha fel ibland, men det här är liksom en bloggpost som den har som ett jättekonstigt resonemang om någonting, alltså att säga AI skulle komma in och ta alla jobb och sen så skulle produktiviteten gå upp, alltså och sen skulle någonting som den kallar för spök-BNP uppstå där konsumtionen faller, produktiviteten går upp. Alltså den går inte ihop bara. Jo, nej, men det håller jag inte med om. En anekdot först, det är ju att du reagerade på den exakta siffran. Det är det äldsta tricket i boken. Att om du vill ha någon slags förtroende för något, då ska du inte säga jag tror börsen ska ner 30%. Ingen kommer att lyssna. Men säger du börsen ska ner 28,2%, så framstår det som att du verkligen har en modell eller en exakthet. Jag tror att det var Göran Perssons gamla devis att man skulle memorera en svår siffra eller två i varje framträdande. För att det låter så otroligt trovärdigt när man dra sig till minnet. Ja, men han säger ändå memorera, han säger inte hitta på. Vilket i det här fallet är så här, hitta på 38% och sen alltså, inte ens liksom i ett scenario, alltså i logiken i det här scenariet. Okej, AI kommer in och tar alla jobb, folk blir arbetslösa, konsumtionen faller, men produktiviteten går ändå upp och sen försvinner det här in i någon slags svart hål som heter spök-BNP. Alltså, men BNP är ju bara summan av allt som köps i ekonomin. Om AI producerar mer och det syns i BNP, då har någon betalat för det. Så vem betalar för de här grejerna i den här fiktiva världen? Har man börjat exportera till Mars, undrar jag när jag läser den här bloggposten. Alltså, det går inte ihop. Du säljer ju saker till väldigt få. Du har ju en extrem K-formation i det här scenariot. Jag tycker inte alls att det är så absurt och jag tycker det är väldigt olustigt att läsa den här långa rapporten. Inte bara för att den är så lång. Förklara K-formen för läsare. K-formen är ju förstås att de rika blir rikare och de fattigare fattigare, och det har ju varit ett tema länge i makroekonomin, särskilt i USA. I vanlig lågkonjunktur, Michael Burry twittrade den här rapporten och med liksom kontexten. Känd investerare, känd från filmen The Big Short. Och känd pessimist. Ja. Hans rubrik var "And you think I'm bearish". Ja. Alltså, ni tycker att jag är negativt inställd. Läs det här. En vanlig konjunktur är väl att man investerar och bygger för mycket av någonting och sen går det ner. Investeringarna går ner. Du får en lugn period innan det tar fart igen och ekonomins hjul börjar spinna på nytt. Här har du
en annorlunda cykel som du beskriver, där man investerar väldigt mycket i AI-relaterad capex. Alltså man lägger alla pengarna på AI, mindre pengar på vanliga jobb och vanlig ekonomi. Så sådana som du och jag blir av med jobbet, vi måste börja köra Uber istället. Vi måste leta efter mer vardagliga jobb. Väldigt många är i samma sits, det pressar ner löner och prisen, och den breda massan får det väldigt, väldigt mycket sämre. Det här minskar konsumtionen. Men varför fortsätter de här AI-företagen i det här scenariot att investera i AI om det inte finns någon som köper från dem för att konsumtionen har fallit så mycket? Alltså För sen, de konventionella företagen inser det här, och deras enda åtgärd är att säga upp en massa människor och att investera ännu mer i AI, för AI är det enda som funkar. Sen har du liksom en väldigt, väldigt liten del av ekonomin. Det är fortfarande någon som köper på andra sidan för att det ska visa sig i BNP. Och det är då de introducerar det här jättekonstiga begreppet spök-BNP. Alltså jag fattar bara inte. Ja, men de allra flesta människorna tar inte del av den här BNP-tillväxten. De allra flesta människorna står utanför, förutom ett fåtal tidiga investerare och börshajar som lyssnar på världsekonomin och börser. Det här har jag och Claes varit inne på tidigare. Alltså, om det kan jag förstå, liksom, att scenariot att AI leder till extrem ojämlikhet. Men det är ju ett av de absolut enklaste sakerna att lösa. Det kan du lösa på en vecka med beskattningsmakt. Det är bara att beskatta de här som har blivit jätterika på AI och sen omfördelar du lite pengar och så har du fixat det här, mer eller mindre. Superenkelt. Och det är väl lösningen, att du inför någon slags medborgarlön, någon slags transformation ifrån AI, en särskild AI-skatt. Möjligen så har du väl en motvind eftersom de här människorna tenderar att bli tämligen inflytelserika. Inte minst i amerikansk politik idag där de 7 stora går på Trumps insvärning och är allmänt närstående. Så du kanske har en minskad beskattningsvilja strukturellt i samband med att K-formationen tilltar. Men visst, det är väl det möjliga utfallet. För det är också det som är problem med det här scenariot. Och det är det som är ett problem att det är en bloggpost. För det finns inget sätt att liksom, inte för att modeller alltid är rätt, men du kan i alla fall gå tillbaka och kolla antaganden på ett sätt som du inte kan om det är bara liksom en fiktiv historia på det här sättet. Och så det är det här konstiga antagandet att allt det här händer, extremt dramatiska grejer, okej, det kan hända, men det sker helt utan att centralbankerna gör någonting, det sker helt utan att politiken gör någonting, är ju premissen i hela det här domedagsresonemanget. Och det är självklart att både politiken och centralbankerna skulle gjort massa saker i ett sånt här scenario som hade då lett till att något annat än att börsen föll 38%. Ja, men då blir det ju ett slags annat spöksamhälle där centralbankerna pumpar in en massa pengar som under pandemin och du får liksom medborgarlön igen. Det är på något sätt det enda det här kan landa i. Men vad politikerna ska göra är nog väldigt svårt. Man är ju också politiskt låst i det här AI-racet eftersom USA och Kina har någon slags kalla kriget kapprustning i den här frågan. Så jag tror att det är svårt att bryta cykeln. Och jag tycker tvärtom. Jag tycker det är bra att man ifrågasätter premissen att det ska vara någon slags Excel-fil eller modell bakom resonemang. Jag tycker det är bra att skönlitterära och filosofiska tankar tar större plats i ekonomin. Jag tycker det får oss att tänka friare och bättre förhoppningsvis. Jag vet inte, det finns ju också riktig ekonomisk forskning. Alltså, Nej, ekonomi är ingen riktig vetenskap. Ja, men ekonomihistoria då? Kan du köpa det? Det är en riktig vetenskap. Att man tittar på vad som de facto har hänt för. Jag vet vad som till exempel, det finns svensk ekonomisk forskning på det här. Kerstin Enflo, Lunds universitet. Vet du vad som hände när Sverige elektrifierades? Vad hände med jobben? Det blev fler och inte färre. Det blev fler jobb, precis. Det blev fler jobb. Och det blev samtidigt fler strejker faktiskt. Har man kunnat visa ekonomihistoriker som går tillbaka i verkligheten, den som du inte tror på eller tycker är viktig. Och titta på det här. Det blev fler strejker, men det var för att arbetarna faktiskt fick de fick mer makt. För de blev på något sätt viktigare och då strejkade man mer. Och det skapades faktiskt, den här tekniken skapade faktiskt jobb och förstörde dem inte. Och jag säger inte att AI kommer skapa jobb och inte förstöra dem, men det är så väldigt många som berättar domedagshistorier om det här just nu utan att basera dem i verkligen. Och det tycker jag blir som en... Jag vet inte. Men det är inte, jag tycker att det inte är ett antingen eller-läge. Man kan inte utesluta lösa spekulationer om framtiden
att man liksom väljer det eller historien. Du ska ju naturligtvis se till historiken också. Och då lär man sig att teknikskiften är väldigt smärtsamma och folk kastar träskor i spinnmaskiner eller vad det är. Ja. Men det brukar bli bra till sist ändå. Den andra lärdomen är att vi fäster för stor tilltro till teknikskiften tidigt. Det gjorde vi i IT-bubblan. Och kom ihåg pandemin. Under pandemin skulle ju plötsligt... Börsen var ju övertygad om att vi inte skulle göra någonting annat än att bada bastu och hemmasnickra för all framtid. Men det drar ju saker för långt och sen blir det inte riktigt så illa som man har tänkt. Men jag tror ändå att det är konstruktivt med såna här analyser. Det är dessutom rolig läsning. Det är lite skräckfilmskänsla när man läser den här analysen. Verkligen skräckfilmskänsla. Ja, vi får enas om att vara oeniga om det här och vi går vidare till ett ämne som har mycket att göra med fåglar på olika sätt just nu. Private credit, apropå saker och ting som ser ut som det kan gå dåligt. En fågel här, Blue Owl Capital, en blå uggla alltså. I förra veckan meddelade man att investerare i en av deras fonder får vänta på sina pengar. Det här handlar alltså om en private credit-fond. Det är fonder som lånar ut pengar utanför det vanliga banksystemet. Och nu behöver Blue Owl Capital alltså sälja delar av sina lån innan de kan betala tillbaka till investerarna. Det här jämfördes med en annan fågel. Ekonomen Mohammed El-Erian, Cambridge va? Eller? Blanda ihop det? Ja, framförallt tv. Han är ju kändisekonom som alltid är på tv. Ja, men jag tycker det finns för få kändisekonomer nu för tiden. Absolut. Jag vill ha fler. Han har mustasch också. Det finns för få mustascher. Ja, han har stilig mustasch. Ja, i alla fall. Kändisekonom tror han är, eller i alla fall har varit vid Cambridge. Han var ute förra veckan och sa att den här blå ugglan, Blue Owl Capital, kan vara en kanariefågel i kolgruvan. En av dessa konstiga finansmetaforer. Vad tycker du om den? Språkligt, eftersom du gillar narrativ mer än verkligheten. Jag tycker det är väldigt... eftersom jag gillar historia så har jag lärt mig av vår nya systerpodd Dominoeffekten. Ja, den är jättebra. Lyssna på den. Kanariefåglar i kolgruvor faktiskt användes fram till 1980-talet. Fascinerande hur... Ja. Det kanske var som dalmatinerhundar på brandstationer, vilket fortfarande förekommer i USA, att det är mer nostalgi än verklighet. Men det är väl en rolig men möjligen något sliten metafor. Jag tycker vi alltid pratar om kanariefåglar. Ja, det var då alltså, lyssna på Dominoeffekten för mer om det här. Men det företog gruvarbetare med sig kanariefåglar ner i kolgruvor eftersom fåglarna var känsligare för giftiga gaser som kunde finnas där. Om då fågeln slutade sjunga eller dog, visste man att något farligt höll på att hända och då evakuerade man gruvan. Och det är väl lite vad Mohammed El-Erian säger, att oj, den här Blue Owl Capital, det här är en signal om att det är dags att evakuera private credit. Ja eller nej? Ja, men det är absolut ett tecken på att fler börjar bli rädda och jag tycker private credit-fenomenet är väldigt intressant och väldigt oroväckande. Möjligen är det inte ett helt nytt problem. Vi hade ju en ganska... jag ska inte upprepa att historien rimmar, men inte upprepas. För det blir för mycket floskler i en podd. Men den svenska företagsobligationshärdsmältan under pandemiåret 2020 hade ju en gemensam nämnare i att grundproblemet är att du har en illikvid tillgång som är direktlån till företag, alltså krediter, förpackade på ett likvidt sätt där investerarna, alltså i fonder där investerarna kan ta ut pengar. Det här är i grund och botten väldigt fel och väldigt problematiskt. Om du har en fond som ska dela ut lån till företag så ska inte fondandelsägarna kunna ta ut pengarna när de vill. De ska vara inlåsta på 10 år. Bara den typen av pengar där man vet att man kan vänta länge och där man är så mogen att man förstår det ska få finnas där. Blue Owl har ju något slags mellanting. De har uttagsrätt till en viss andel av innehavet och de har rätten att stoppa uttag. Det har man gjort nu. Problemet är att investerarna som blir stoppade tänker inte det här var ansvarsfullt. Genom att stoppa uttagen så slipper de paniksälja saker när jag vill ut mina pengar, vilket drar ner priserna på marknaden och skapar oro. Istället så skapar det ju panik. Jag får inte ut mina pengar. Det skapar en bredare oro och en run on the bank liknande dynamik. I det avseendet så kan det här absolut vara en indikator på att oron breder ut sig. Det är värt att komma ihåg att den här typen av kreditgivning
förknippas väldigt mycket med AI, capex-hypen, alltså den stora AI-utbyggnaden just nu. Den är ju väldigt pengakrävande och förutom att ta in pengar från varandra, att liksom cirkelinvestera mellan Nvidia och OpenAI och liknande, så har man tagit in mycket pengar på obligationsmarknaden i Alphabets fall och på private credit-sidan, bland annat från just Blue Owl. Så att det här kommer ju en tid då vi redan är oroliga. Vi pratade ju nyss om stora slag på börsen. Det tyder ju på en underliggande nervositet redan innan vi fick det här. Så att det är ju en kanariefågel som tuppar av efter att vi känt ett litet jordskalv. Så att det är ganska sexigt i alla fall. Och om du letar efter en sättning eller en orsak för en sättning på marknaden så tror jag att det här är en utmärkt sån. Jamie Dimon har ju pratat om kackerlackor bland de här bolagen. Alltså det är mycket slitna klyschor nu tycker Ja, jag. det är mycket, men det är djur. Djur är bra. Djur är bra. Ja, vi tycker om djur, vi tycker inte så mycket om kackerlackor. Nej, murmeldjur är ju ett väldigt fint svenskt ord. absolut, Ja, det är ett väldigt absolut. vackert svenskt ord. Ja. Men kackerlackor, det är att de här bolagen, alltså, och att man reagerar här, det är ju att man börjar tänka på finanskrisen 2008, så här, lån som folk inte kan betala tillbaka. Som sitter någonstans, man vet inte riktigt var, och det här börjar krisa. Så att det är det som Mohammed El-Erian liksom spelar på förstås. Alltså private credit-bolagen, det här kallas ju ofta för skuggbankssektorn, vilket bara i sig låter läskigt med liksom kackerlackor som kryper runt här. Men det är som en stor marknad och den växte ju fram, bara för att ta narrativet. Alltså, efter finanskrisen 2008 så reglerade man bankernas utlåning hårt av ganska uppenbara skäl. Och då växte den här branschen i hög grad fram istället, där den är mycket lönsam. Alltså man lånar ut till ganska höga räntor, ofta, inte alltid. Enligt en analys från Morgan Stanley är nu den här private credit-marknaden värd omkring 3 000 miljarder dollar och den har växt mycket, hela 1 000 miljarder av det här har tillkommit bara de senaste 5 åren, och då finns det ett narrativ om att man överreglerade de vanliga bankerna och sen har liksom all den här skiten dykt upp med kackerlackor och allt på den så kallade skuggbanksidan, och här kommer nästa kris. Det är ett så kallat narrativ, jag vet inte om det är sant, men det är det som dyker upp här igen med tanke på de här fåglarna, den blå ugglan och kanariefågeln, eventuellt, som har tuppat av. En parentes bara, kom ihåg att Blue Owl, det är säkert okänt för många lyssnare, men det är stort. De förvaltar runt 300 miljarder. Det visste inte jag. Så att det är ingen liten nischspelare. Förut, den förra kanariefågeln var ju de här bildelsrelaterade haverierna för ett halvår sedan, ett år sedan, som vi pratade mycket om. Det var ju liksom luggslitna pissluffare, får använda ett ord som har blivit lite av ett modefenomen på aktiesidan här i Sverige. Vi ska inte gå in på det. Man ska inte använda fula. De som vet, de vet. Jag vet inte, jag har inte någon som vet. Jag har inte någon som vet. Och det hedrar det. Men det här är en stor spelare som har gått omkull. Kackerlacks-referensen är ju lite speciell för att den har, som jag minns det, så är kackerlackor har 2 egenskaper som centrala här. Det ena är att där det finns en kackerlacka finns det ofta flera, är väl budskapet. Och det andra är att kackerlackor trivs i mörkret, alltså i skuggbankssektorn som du nämnde. Ja, du bör ju kunna det här med kackerlackor, du har varit New York-korrespondent. Stötte du på mycket kackerlackor? Jag hade kackerlackor, tackar som frågar. Ja, varsågod. Hur hanterade du dessa? Jag hade ju en hyra på 25 000 spänn i månaden som var väldigt mycket för en journalist på den tiden. Så jag hanterade det genom frustration och kemiska sprayer. Ja, kemiska sprayer. Tips till de som vill hantera kackerlackorna på skuggbankssidan från Gabriel Mellqvist. Får jag säga något om kemiska sprayer bara? Förlåt. Ja, säg. Den här typen av alltså den typen av bolag som tillverkar tvättmedel och liksom vardagliga hushållsresurser, alltså det osexigaste som finns på börsen, har ju plötsligt blivit väldigt hett. För det är ju ses som en AI-säkrad investeringsform nu. Så liksom Procter & Gamble, den typen av tråkbolag är plötsligt varma. Förlåt. Warren Buffett har haft rätt hela tiden. Typ. Tråkig vinner i längden. Vi går vidare. Vi ska prata om skilsmässor. Oj! Ja,
Hur skiljer man sig i blockkedjans tid? Den frågan ställer Financial Times i veckan, inte bokstavligen, det är min tolkning av det. Men de skriver om att detta med kryptovalutor och skilsmässor skapar nya typer av problem. Frågan, har min man gömt pengar i krypto, börjar tydligen bli en allt vanligare fråga i skilsmässosammanhang, inte minst här i London. London som då är världens skilsmässohuvudstad av olika skäl som vi kanske inte behöver komma in på. Men den här frågan om kryptovaluta. Vill du veta varför London är världens... Nej, men jag tänker mig för att det är en väldigt rik stad och där det finns mycket pengar finns det också mycket skilsmässor. Kan det vara så enkelt och banalt? Ja, vad man menar när man säger att London är världens skilsmässohuvudstad, det är att den brittiska lagstiftningen traditionellt och fortfarande gynnar den part i ett äktenskap som tjänade mindre pengar. Den som var hemma eller den som inte var den huvudsakliga försörjaren gynnas väldigt mycket i brittisk lagstiftning. Så Får man säga kvinnan eller är jag rasist då? Rasist är fel ord i just det här sammanhanget. Jag måste ta en paus. Jag ska sluta. Sluta skratta så slutar du skratta. Ja. Okay. En parentes är att innan vi fortsätter skilsmässodiskussionen så skulle man kunna säga att apropå tidigare ämne, den här skönlitterära dravlet som du inte ville veta av. Om man tror på den analysen så ska man inte skilja sig från aktiemarknaden riktigt än. Det är en katastrofanalys. Men de skriver också att börsen toppar i oktober 2026 Just det, och det är från den toppen som de räknar sina 38%. Exakt, exakt. Så det är kvar en stund till och fortsätt resonemanget om skilsmässor. Ursäkta avbrottet. London anses vara världens skilsmässohuvudstad på grund av den här lagstiftningen, vilket har gjort att i väldigt många så högprofilerade skilsmässor så har det varit ett race om att ansöka om skilsmässa i Storbritannien. Alltså man pratade om så här race on the Eurostar, alltså när par som kanske bodde i Frankrike eller i Europa, för det räcker också, eller det har i alla fall räckt att kunna bevisa en koppling till Storbritannien som kan vara ganska lös om man får tro en del oligarkskilsmässor här på senare år för att få skilja sig i Storbritannien. Och om du då är den som ansöker om skilsmässa först, det är väldigt stor skillnad om du gör det till exempel i Paris eller i London, så att folk har liksom bokstavligen sprungit hit för att ansöka om skilsmässa här, för att det blir så enormt stor skillnad om det handlar om mycket pengar och du är den som har varit hemma och inte tjänat ihop de pengarna utan gjort annat, om det är så tagit hand om familjen eller hängt på Harrods som det är en del av. Bli kär i Paris, skilj dig i London är alltså sloganen. Mycket bra livsråd. Om du vill vara hemmaman, alltså, vilket jag antar är din plan nu när AI ska ta över ditt jobb. Ja. Hur som helst, den här frågan om kryptovalutor alltså, och skilsmässor, har den varit på din radar alls, Gabriel? Ja, på sätt och vis har den det. Eftersom jag har tänkt mycket på varför kryptovalutor går så dåligt helt plötsligt. Vi har ju fortfarande kryptopresident. Vi har ju väldigt mycket konstiga rusningar i guld och allt möjligt. Men inte i bitcoin och inte i krypto. Och jag tror att det beror på, lite av ett stickspår men ändå inte. Men jag tror på att det beror på att vi aldrig fick någonting. Det kom aldrig något riktigt användningsområde ur blockkedjan som alla snackade om för några år sedan. Det är liksom, jag har inte använt det konstruktivt på något sätt, själv i alla fall, i mitt liv, utan bara i spekulativt syfte. Jag tror när AI blev det nya svarta, den nya framtidsgrejen, då inser man att det här var nog inte så mycket. Så kanske är det en plåster på såret i alla fall att otrogna män med mycket pengar kan smussla undan lite stålar via krypto då. För jag antar att det handlar om att man ska gömma pengarna i samband med en bodelning. Absolut, och det är väldigt tydligen svårt då att hitta de där pengarna, och Financial Times skriver om det här som ett problem. Men alltså där erkänner du att det fanns ett så kallat narrativ som du älskar om blockkedjan som framtiden som då inte visade sig stämma. Ja, och det är värt att ha med sig
att de här narrativen ofta inte blir som optimisterna och entusiasterna och de värsta pessimisterna Utan anför. någonstans i mitten. Okej, men du tycker ändå det är skönt att man kan det finns något användningsområde för krypto. Nej, men det är ju det stora motargumentet mot krypto i nya Brovink. Kryptokritiker säger ju att det här bara är bra för att smussla undan pengar. Så kan det vara smussla ut pengar ur Kina eller utpressa folk. Och det här är ju liksom en variant på det och de nefariska användningsområdena får vi väl ändå säga. Ja. Men Jag vet inte om nefariskt är ett svenskt ord eller om det blev någon slags anglofiering där. Men du förstod vad jag menade. jag vet faktiskt inte om jag gjorde det. Kan du förklara? Nej, dåligt. Dåligt I kan man ont säga. uppsåt. Ont uppsåt, ja. No bueno. No bueno. På detta tema, skilsmässor i blockkedjans tid, veckans lista, den ägnar vi oss åt här i världsekonomin. Vad spännande, vad mycket research ni gör. Ja, du vet, det är allvarligt det här. Ja. Veckans lista, skilsmässor som skakade kapitalet. Är du redo? Jag hoppas att inte jag tror inte min är med. Din egen. Inte min heller. Inte än. Vi har lite konkurrens, ska man säga. Vi har lite konkurrens på den här skilsmässolistan. För på plats nummer 3, Jeff Bezos och Mackenzie Scott skilde sig 2019. Världens största privata förmögenhet stod på spel. Tillsammans ägde de 16% av Amazon, och i delstaten Washington så gäller att tillgångar som byggts upp under äktenskapet ska delas lika. Så man skulle kunna tro att Mackenzie Scott hade rätt till hälften. Det hade hon väl kanske på, enligt lagen i alla fall, om man tittar på den bara sådär. Rätt till hälften av den andelen, alltså 8% av Amazon. Men i slutändan så fick hon 4% och hon överlät dessutom rösträtten till Bezos och Washington Post och Blue Origin. Och det här är en generell poäng om skilsmässor. Visste du det, Gabriel? Ja, att man får... Nej, men det är ett generellt återkommande tema på börsen och i ekonomin att saker är en sak på papper och en annan sak i verkligheten. Det gäller särskilt ägandefrågor. Jag kommer att tänka på fideikommisssystemet eller den gamla tanken att man vill inte dela upp saker utan man vill ha kvar det hos en. Så man lät den äldsta grabben ta hela herrgården. De andra blev utan, men det var bättre på sikt, resonerade man, för då fick man åkermark och sånt i ett stycke. Exakt. Och så antar jag att man har resonerat. Bra inspel. Alltså, bra inspel. För att det här är en generell poäng som två franska forskare, Céline Bissière och Sybille Golac, gör i en bok som heter Gender and Capital, som du kan få låna av mig, Gabriel. Den är väldigt bra. Prisbelönt, va? Prisbelönt. Fick Claudia Goldin-priset häromåret. Väldigt bra jury. Okay. Väldigt bra jury. Ja, jag råkar ha suttit i juryn för det priset, okej? Oj, det visste jag inte. Ja, det visste du inte. Nej. Tack för den. De här forskarnas poäng är hur som helst att det är precis det här som händer utifrån ett kvinnoperspektiv, att vid en skilsmässa så är lagen är mycket mer pro-kvinnor än vad verkligheten och det verkliga utfallet blir, just utifrån att man börjar ta hänsyn till kontroll, företagets stabilitet, marknadens förväntningar och liksom olika föreställningar, vem som är den riktiga entreprenören, och det här sker väldigt ofta i familjeföretag, och verkligheten tenderar då också att missgynna kvinnor, precis vad som hände här med Mackenzie Scott. Jag kommer driva in i kaklet att hon borde fått mycket mer. Plats nummer 2 på listan, skilsmässor som skakade kapitalet. Aristotle Onassis och Athina Livanos. 1960 pratar vi. Han hade en affär med operasångerskan Maria Callas, orsakade skilsmässa. Athina Livanos rapporterades ha fått runt $7 miljoner, som var en enorm summa i de här sammanhangen när det begav sig. Poängen här som jag försöker göra, för att jag försöker plocka fram skilsmässor som kan säga någonting om kapitalets struktur, är att hans förmögenhet var väldigt svår att räkna på, trots att det inte fanns kryptovalutor, för att det här var ju en skeppare och det var liksom privatägda shippingbolag, fartyg under olika flagg, bolag i flera länder.
Och liksom en tidig global kapitalism. Det här var ju på en tid när det var under en tid när resten av kapitalet inte kunde flytta sig på det här sättet, men just den här sektorn, skepparbranschen, var global innan andra var det, och det fanns liksom strukturer i det här som sedan blev allmän kapitalism, och det här synliggjordes i den här skilsmässan som dessutom var bra skvaller på alla sätt. Kommentar? Verkligen. Ja, förutom, det här fortsatte väl med att Jackie O kom in i familjen. Precis. Ja. Men det ekonomiskt relevanta, det är ju på samma bok då. Att tillgångar är inte värda vad de är värda på pappret. Fastigheterna i ett fastighetsbolag går inte att sälja över natten för att bli värda det de låtsas vara värda i bokslutsrapporten. Aktierna i Investor är inte värda så mycket om du måste sälja dem imorgon. Och familjen Onassis-imperiets båtar, det är en väldigt illikvid och klurig tillgång, så det är ju rimligt att ta hänsyn till att det är svårt att bara dela upp det. Hans exfru då kanske inte ville ha ett halvt shipping-imperium, och han kanske inte kunde sälja det utan att skapa mycket större värdeförstörelse än en halvering. Och det är väldigt lätt att glömma bort att sakers värde på papper inte är så enkla att realisera. Och det kan man väl ha en viss förståelse för. En annan filosofisk fråga är ju, $7 miljoner på den tiden låter enormt mycket. Hur mycket pengar ska man ha? Hon kanske kunde leva ett extremt fritt liv som var opåverkat av huruvida hon hade 7 eller 17 miljoner eller miljarder. Ja. Visst. Och det, ja. Jag säger inte att det är rättvist. Jag säger bara att det finns någorlunda relevanta komplikationer bakom det här. Vill du veta vilken skilsmässa som vinner? Jaha. Ska du säga ja? Ja, det vill jag. Veckans lista, skilsmässor som skakade kapitalet. Förstås, 1533, Henry den åttonde och Katarina av Aragonien. Henry den åttonde vinnare på alla skilsmässolistor, även denna. För det här är skilsmässan som faktiskt förändrade en statsbalansräkning. Henrik den åttonde säger man kanske på svenska, bröt med Katarina och med Rom. Så det här ledde till upplösning av klostren här i Storbritannien. Kyrkans land konfiskerades och såldes ofta vidare, och det här handlade om enorma tillgångar, en betydande del av Englands mark. Så det här var då inte bara ett äktenskap som tog slut, utan en gigantisk kapitalomfördelning, som om man nationaliserade en institution som äger 20-25% av all produktiv mark i ett land. Därför vinner Henrik den åttonde den här skilsmässolistan. Nu är det dags för dig och mig, inte att skilja oss, men i alla fall att skiljas åt för den här gången. Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin. Claes kommer tillbaka nästa vecka. Innan dess, gudskelov. Styr upp saker och ting här. Innan dess ska man, om man inte kan få nog av dig, Gabriel, och vem kan få nog av dig, Gabriel, så ska man lyssna på Börsor som kommer på fredagar. Man ska läsa Finansmagasinet där jag skriver. Man ska lyssna inte minst på Dominoeffekten, vår nya syskonpodd. Och man ska ladda ner EFN-appen för att följa med i allt vansinne som pågår just nu på olika marknader, och för att bli bättre på det som vi enades om faktiskt bör heta astrologi för killar. Tack så mycket. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.